Hej en pojka, flickor och kära icke-binära. Låt oss fortsätta med Cuphead. Och nästa boss befinner sig här borta. Inte långt från Run and Gun-banan. Nämligen... Goopy Legrand in Ruse of a Nose. Bra början. Jag trodde han skulle studsa mot kanten och inte landa på mig där. Så där hade jag tänkt att jag ska göra första gången. Och så där också. Och där gjorde han det inte. Okej. Okay. Det där är ingen teknik man kan använda sig av varje gång uppenbarligen. Och det är inte heller bra att stå så nära honom. With a face like mine, is it a crime to be bouncing all the time? Kanske inte. Lika bra. Oj. Där missuppfattade jag avståndet rätt rejält. Men... Okej, okay, så man kan tydligtvis inte dasha igenom honom när han gör den attacken. Okej, okay, bra att veta. Vilken bra början. Jag gillar också ditt ansiktsuttryck. I'm a handsome slime, bringing pain, one bounce at a time. Sure you are, Goofy, sure you are. Så är just det där. Så är just för nära svällkroppen. Jag skäms så mycket. Där hoppade han lite längre än vad jag hade räknat med. Jag måste ju uppskatta den jazziga trumpeten, även fast jag dör. Jag har ingen aning om hur jag inte blev träffad där, men jag ifrågasätter inte. Så där! Dags för tredje formen. För nej, han är inte död. Men jag är död! I'm very smashing, even in grave situations. Fasen, jag trodde jag var tillräckligt långt borta! Åh, gud! Vad irriterande! Nej, där underskattade jag lite längden och höjden och bredden och allting. Okej.
Oj. Nu kan det vara bra i det där chat. Nej, jag var för nära. Men jag börjar lära mig nu. Jag lär mig. And I read your book. Sa jag. Precis som jag gick rakt in i dig. Oklart chatta. Jag behöver en paus. Okej, jag har ingen aning om hur jag inte blev träffad där, för det såg ut som jag var mitt inne i hans hitbox, men för allt i världen, jag klagar inte. Okej, borde den där chattar. Älskar musiken, BTV. Du kan ju dö när du vill. Tack för att du följde min uppmaning. Duktig slämklump slash gravsten. Sådär. Det var inte så himla farligt ändå, måste jag säga. Med tanke på att de enda gångerna jag blev träffad så var det slarvfel, så det här borde jag kunna få A+ på utan några större problem, ärligt talat. Det var allt för den här gången, mina vänner. Vi ses nästa gång och kom ihåg. Slem, slem, slem min vän. Slem en riktig kompis.